Vi befinner oss i hjärtat av Köpenhamn, Danmark. Det är Team Tidus sjätte år här. En helt fantastisk biltävling. Vi ställer upp med två bilar i Pro-Am-klassen. En är upp till 86-klassen som är väl den tuffaste klassen. Och även i Legend Cars. Ja, vi har lockat hem Roger som har kört lite STCC tidigare. Och så har vi en rookie, Christer Johansson, som kör i både Pro-Am och Legend Cars. Det är jag själv, men framförallt vår världsmästare Stig Blomqvist som fyllde 70 år under helgen. Ja, det kan vara bättre än en födelsedag. Ja, det har varit jättetrevligt, så det får man inte klaga på. Men banan här, vad tycker du om den? Efter omständigheterna så är det ju riktigt bra faktiskt. Det är inte lätt att få till något så här i en storstad, men de har ju lyckats jättebra med det. Den är väldigt trevlig, men problemet är ju att det är betongbarriärer precis in till banan. Så det är ju inte utrymme för att skoja till det eller testa om man kan hur mycket bilen kan glida, och det får man göra någon annanstans, inte här. Då gör det ont. Då gör det väldigt ont och dyrt blir det. Jag hade ju hoppats på lite torrare idag, men det startar med regn. Och för mig då får chansen att köra Legend bland de andra killarna här i danska mästerskapet. Det är lite roligt faktiskt. Vi hade ett träningsmoment på morgonen i Pro-Am som jag inte var riktigt nöjd med. Sedan hade vi hit ett, vilket var bedrövligt. Jag lade i ettan och sen skickade jag i fyran och så såg jag hur alla bilar försvann. Jag såg ju David, han tog ju in på alla så himla bra. Och det var en Ford Escort som han låg bakom. Och så såg jag honom, det var ett blått rökmoln fara förbi här uppe. Rätt som det var gav bromsarna upp och bakhjulen låstes. Så jag gjorde en piruett inne på banan som jag lyckades räta ut utan att slå i cementfundamenten. Var det för showen? Självklart. Det är en dag imorgon. Det är då man vinner. Ja.
backa upp lite grann, så det blir riktigt bra körning. Ja, jag fick en liten dålig start här. Jag vågade inte ge mig in i klungan och det gick inte bra då. Det var några bilar som trillade av och till slut så blev jag femma då. Nej, det funkar bra. Jag hade tur. Fick till en bra start igen då och liksom kom in i första svängen utan att det hände något. Men alltså, det var bra. Ja, det verkar vara bra tempo. Ja, de åker fort allihopa, så det är inte något gratis direkt. Vi har ju något hit kvar nu. Vad tror du om avslutningen här? Jag är lite orolig för bromsarna. Får starta absolut sist, men jag tänker arbeta mig upp till toppen. Får vi se hur det går. Det är tufft där ute. Grattis! Tack, helt fantastiskt. Efter en sån tuff inledning på morgonen. Jag tror att min smala lycka i racet var när den rosa Porschen och den svarta Porschen körde av. Och safety caren hjälpte till, men de är så förbannat snabba där framme. Men vi kvickar på rakerna, sen har vi lite tufft i kurvorna. Det är ju trots allt en rallybil. Ja, det känns skitkul. Det här är toppen. Bilarna är oskadade och vi har faktiskt placerat oss bra också. Så att, riktigt bra. Eventet är fantastiskt. Det är 200 racerbilar. Det är 35 000 människor i publiken. Man kör Race for Riget en timme per dag där människor betalar för att köra, åka med i häftiga bilar med kända förare. Alla de pengarna doneras till Rikshospitalet. Det finns så många inslag i den här helgen som gör den unik. Vad har du att säga sen? Vad kommer hända framöver? Är det någonting du vill hinta om? Jag brukar säga, för att veta vart man ska måste man veta var man kommer ifrån. Och då har vi Safari Rally i ryggen som vi vann. Men arbetet kring Race for Health är jag väldigt nöjd med. Det vill vi utveckla inom ganska snar framtid. Och vi har lite idéer hur vi ska göra och projektet startade den här helgen. Tack för en fantastisk kamp. Thank you for a big fight.